Jag fick 100 dollar! Jag fick 100 dollar! Ja, tjena på Astrid, tjena någon one. Jävligt, välkomna ska just du där och till en helt ny video här på kanalen. Och idag som ni ser framför skärmen så är det ingen Fortnite, utan idag så ska vi göra typ en lite Mr. Beast-aktig sak. Faktiskt var jag för Mr. Beast på hjälp doneringar. Jag donerade skins förut till streamers. Du gjorde för han, okej? Men i alla fall, här i alla fall inspirerad av Mr. Beast, hans idéer här. Så det är så här att jag tänker gå in på lite olika random streamers, svenska streamers. Och så tänker jag liksom be dem, donera typ 5 dollar, så säger jag liksom vinner du gamet så får du 100 dollar. Så jag kommer donera 100 dollar per gång någon vinner ett game. Så då hittar jag en fet video och kommer till en fin kommentar. Tänk liksom, det är snart jul. Tänkte att liksom spela lite julglädje till allihopa och bara gå in och donera lite pengar. Och de kanske kan köpa en fin julklapp till någon de tycker om. Helt enkelt, då kör vi, let's go. Okej, problemet nu är ju att hitta en streamer. Och om de förlorar, säger vi, då liksom får de 20 dollar typ. Alltså de får lite så här tröstpris typ kan man säga. Så vi köper det, det blir alltså nice. Vi går in på den här subben. Felle, Felix heter han. Felix. Här, donation, donate. Så tar vi en 5 dollar först och så skriver vi Mr. Z. Vinner du detta game får du 100 dollar. Så, skitbra. By the way, vad tycker du om den här då? Vad tycker du om min tröja och hat? Jag tänkte liksom, så jag har till och med socker på, kolla. Jag har till och med så socker på mig, fett sköna. Now I donate the money. Nej, vad händer? Nej! Vad händer? What? Men alltså, det laggar ju sönder! Men alltså, seriöst! Okej, alltså, varför laggar det för? Nu alltså, nu får vi se här om man klarar av det. Jag fick inte se reaktionen dock, men... Oh my god, alltså fan. Jag har det så i sajt och sådär. Men lol, man får inte välja nickname. Jag har liksom inte samma budget som Mr. Beast heller, så jag kan tyvärr inte göra såhär feta donationsmanier. Visa vad du går för nu. Kolla, man blir glad, kolla. Det är liksom bara 5 dollar liksom. Men han får lite press på sig nu, alltså det är kul. Alltså jag hatar att få press på mig, det är värsta jag vet typ. Men han hoppar ändå lucky landing och bara chillar och tar lite lugnt så. Kolla, de tror inte att det är jag. Är det ingen som bara skriver att det heter sajt och donerar? Ja, du får se sen alltså på videon. Det blir safe game nu alltså. Han är lite shaky. Han är lite shaky ändå alltså. Det är bra. Men Fortnite är bäst den här säsongen. Jag tar av gasen. Nej. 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 Åh nej, han glömde bort. Han glömde helt bort cirkeln. Där är ju typ standard, där gör jag också hela tiden. Det är ju alltid så hela tiden. Oh, en launchpad. Oh my god, the save. Oh my god. Jag säger så här, jag kan inte väldigt skriva. Jag skriver sen när han är klar. Oh my god, han måste flyga jättelångt. Skitarg nu. Jag skulle också varit det. Oh, är jappin gamet? Big jappin! Vänta, va? Måste han kolla? Bara för att. Nej, jappin inte online. Oh my god, han har så otur nu alltså. Nej, ta upp den där. Spring bara, spring. Orätt plan. Oh, vad tur han har. Oh, hitta en plan är så viktigt alltså. Bra där! Han har fint skägg. Åh, oh, snäll. Han får försöka. Han kommer köra väldigt safe. Och det respekterar jag. Det måste man göra. Alltså den där launchpaden var nog öde tror jag. Jag tror han kommer vinna gamet. Jag tror på den killen alltså. Oh, det är ute i vatten också. Åh, nej. De skjuter på han. I believe. I still believe in you. Ja, det är så för det är din micka om du vill ha. Han är fan bra alltså. Han är kung. Han har moment som en gud. Inte som jag liksom hoppar runt och bygger ut mig själv typ. Eller bygger in mig själv. Men nu borde ta fullscreen. Ta på fullscreen istället. 18 pers, det blir riktigt jävla skrömmers där nu. Eller en scrim menar jag. Han har ju 3 grapplers kvar också, det är nice. Och han måste springa mycket långt nu alltså. Jobbet. Kom igen nu mannen. Jag är fan nervös också. Jag vill att han ska vinna. Kom igen. Oh, han kan ta den där. Kan han göra. En träff i alla fall. Oh my god. Oh! Nej! Oh my god, vad låg han här. Nej! Alltså jag blir... Åh nej! Det är bra försök. Ja, vi tar en donation på 20 dollar. Han förtjänar det tycker jag.
Bra försök, här kommer tröstpris. Tack så jättemycket, Saitus. Tack så hemskt mycket, alltså. Fan vad glad jag blir. Så där gör man. Så är man folk glad, hörni. Ja, nu måste du ta färre. Fan, säng om en halvtimme så ber vi henne. Yes, så där är nu hemma igen. Eller jag hemma igen. Jag gick ta fan en snabbis för att handla det från stängning typ en halvtimme. Så jag köpte en sån här, tänkte jag. Varför inte liksom? Asgoa. Här har vi en kille som heter... Elliot FN heter han. Så vi drar en donation till han och frågar om han kan vinna gamet helt enkelt. Då köper han, får på hans ljud där. Då har vi en $5, skriver vi, måste skriva site. Yes, Mister, under vinnarens game får du $100. Ej, MRS donerade precis $5. Kring är du, my boy? Jag såg inte vad du skrev, jag måste fixa det där. Men jag ska kolla nu. Om du vinner nästa game får du $100. Det är så pass, alltså. Tack som fan, mannen, för dina $5, du uppskattas verkligen. Det är lugnt. $100 nu, $100 står på spel. Ej, han har en sån grej på sidan också, det här aimet. Det är också snett som fan, har det. Eller visar det är så sebra. Nej, han visar aimet. Men det är snett, bror. Ja, jag spelar fett mycket med Jappe innan. Ja, jag spelar lite med Jappe förut också. Ja, men också Jappe. Jappe, du är fan känd. Yes, absolut, man. Alla vet vem du är, alltså. Jappe är riktigt king, faktiskt. Mm-hmm. Jag har fan subbat till han. Ja, det gör jag också. Men jag hade kunnat spela med Abbe, Sides och Jappe igår, men Molly gör det istället. Ja, men det är nice, i alla fall om någon nice. Man streamar för donationer, brorsan. Man ska inte bry sig om pengar. Bär, precis! Ja. Bra tänkesätt. Man känner, alltså vet att... Ja, exakt. Man känner sig uppskattad. Fan, man, det, alltså, man känner sig att bry sig lite om pengar, men... Det är inte bara att göra det. Även om det är en krona så känner man så jävla folk vill fan donera till mig. Jag kom på en bra idé också. Jag vet inte om Mr. Beast är så här, men för varje kill de får, inte nu det här gamet, det här är till en annan video. För varje kill man får, okay, får man typ $5. Vad tycker du om det? Kommentera lite om ni vill se en sån video också, alltså. Och likea vinner för det också. Vad fattigt, vad är det här? Vad snackar de, mannen? Jag har ingen Mr. Beast budget. Oh, Lama, what the fuck, vad dumma vi är som missar den. LOL. Ligma, ursäkta mig. Nej, du dör inte, Jocke, alltså jag kommer börja gråta helt ärligt. Oj, fight. Nice, vi får lite action nu. Ja, detta var inte bra. Du är borta. Är du 100? Han knockar. Ja, de här är borta. Oof! Let's go! Vilken jävla play, alltså. Snyggt som fan, ja. Let's go, mannen. Jag tror på dem då. Jag får panik på detta. Fokusera, mannen. Fokusera. Jocke, ta eller vad säger jag, next tack som fan för hosten igår och skicka till cringe compilation. Alltså jag gillar att dabba. Alltså jag älskar att dabba, folk som inte dabbar de har inget liv. Jag driver. Okej. Nu är det inte många kvar, alltså. Jag snabbar på detta, holy shit. Han är fan kung. Okej, okay, men jag har 69 och bara... Jag tror de har det här ganska lätt, alltså. Oh, han är vit. Han dog. Nej, inte rätt på ägget. Det är bara en kvar. Kameran! Let's go! En kill. Hur många kill fick vi? Let's go. Okej, nu försvann kameran. Vänta. Kameran dog, men hörni, han vann. Okej, nu kör vi lite donation. Let's go. Vänta, jag stolade. Donate. Sådär. Let's go. Jag fick $100. Jag fick $100! Let's go! Ja, han går iväg. Hejdå! Gå och se till morsan. Jag dör! Det är follow chat only. Det är follow exclusive. Vad fan är det här? Here you go. Alltså, jag rådnar. Okej, okay, jag rådnar. Alltså, kingen. Let's go! Okej, men vi går ut till nästa stream. Bam, let's go! King är du, alltså. Och de skulle öppna Swedish Nation. Men de håller fort på. Okej, nu kör vi. Vinner du detta, eller vinner du nästa game, donerar jag 100 good luck i... Flygplan ska inte finnas lite, eller hur? Jag håller på att spara till gaming share också, kolla. Så då... Jag måste kolla replay på det bara. Vinner du nästa game, donerar jag $100 good luck and be careful smile. Ja, tack! Okej, okay, vinner nästa game. Så... Bra idé. Nu kör vi. What the fuck? Tack för helvete. Hallå? Är det här Mr. Beast? Frågetecken. Alla bara, YouTube. Okej. Okay. Men nu vill jag säga. Du får $5.
Han dealar. Han dealar med sina polar. Du får $5. Okay. Kom, få $5. Skönaste någonsin typ. Ja, kör. Kom igen då. Vi ser. Jag får försöka övertala en person att komma och carrya mig nu, för det är väldigt mycket som står på spel. Det är liksom liv och död. Det är min rättighet till att vara ons. Nu är det allvar alltså. Kom igen. Kom nu, Spicy. Jag kommer aldrig mer spela med dig annars. Aldrig mer hela mitt liv. Kolla vad man aimbot till mig i vår lobby. Man aimbot till mig i vår lobby. We got this. Aldrig kör med dig. Så nu får ni gärna carrya mig. Tack. Lämna, jag kommer. Ah, lämna, fan. Som donerade $5. Lägg av, Spice. Sluta vara gay. Mr. C. Så jävla sämst namn jag valde. Snacka om koppiga Mr. B. Alltså. Och det är fight nu. Oj. Oh, rakt ansiktet. Hur många jävla launch pads har de inte? Oh, nice knock. Let's go, mannen. Bäh! Smattar sönder allihopa. Okej, nu är det fan på liv och död där. Nu är det lax alltså. Jag går in i fighten, boys. Jag går. Jag tror inte det är så smart. Åh ja, bra tag där på 70 pannor alltså. Åh ja, boys. Men boys. Jag kommer fem medkits. Jag får inte smugga ut av mig kanske, men ballar ut med folk. Nej, jag ser honom in här. Ja, men jag förstår det. Nej. Oh shit, han missade sniper. Oh my god. Jag tog mig. Bakom också, vi sandwichar. Ja, du tog det. Har någon sniper? Oh my god! Kom igen! Oh! Oh! Kom igen! Please! Jag ber dig. Någon. Oh my god, hila för panik. Kom igen, boy. Oh my god. Med din här rullar då. Oh, bra knock. Kom igen. Oh, nu hilar dig. Oh, kom igen. Kom med dina. Oh. The play. The mother trucker play. Oh my god. Oh my god. Ja. Vänta. Nej. Hinner jag verkligen ta det? Ja, det blir det. Oh my god. Intensa, kom igen. Jag ber dig vind här alltså. Vad kan jag ha massa. Men mannen. Oh my lord. Nej, jag trodde den skulle. Det här var intens alltså. Holy shit. Oh, jävlar. Han kommer inte hinna in nu, den andra killen. Nej, det är så nära. Nej, han kom två. Säg att han. Nej, var själv. Nej. Oh my god, det är så nära. Du, vi har en tröstpris. Han gjorde väldigt bra på slutet där. Han förtjänar $20 där. Och så nära. Bra försök, men här kommer en liten present ändå. GG. Det var på mig. Det var en kvar. Oh my god. Det gjorde jag. Jag lovar att gjorde. Also Nara. Bra försök, men här kommer en like present on ya. DGG. GGG. Oh my god. What the fuck? Mr. Say, what? Who are you? Who's this guy? Där, precis här. Undrar vem det kan vara. Who is this guy? Thank you. Oh my god. Fuck, vad är det? Vadå kul att ta dig kvar. Är det fucking sight? Hallå? Så jag spelar alltså inför en kändis. Asså, inför en kändis. Nej, vad händer? Hans mic var försvann. Hans mic är mutad. Nej, han mutar ljud. Jaha, han mutar ljud. Sen så snackar han med honom. Mamma kom in. Min mamma kom in. Vad fan? Hahaha.
Betyder det här att jag är känd nu då, eller? Asså. Tusen. Nej, fan. Oh my god. Det är bra försök i alla fall. Men det är regler. Han får $20 i alla fall. Det är bonus så här. Man har tvåa liksom. Det var bra försök. Det var så här nära. Så vi drar vidare till nästa stream. Let's go. Yes hörni. Ny dag. Nya streamers. Och idag kommer vi köra typ 2-3 till streamers. Så vi får lite om ganska bra video. Så vi har en streamer här som håller på att köra turneringen just nu. Nu är soloturneringen som pågår just nu. Det är lördag. Den 22 december. Så vi drar en donation till den här killen. Vinner du nästa match? Donerar, nej, $100. Be careful out there. Be careful. Så där, let's go. Han sa precis att han spolade med mig. Men hur går det? Vet du hur nervös jag är? Vad sa han sådär? Åh, det här är så kul. Alltså jag vill inte att han ska förlora matchen på grund av just mig. Men alltså, det är så kul liksom att det kom in, deras kompisar kom in och stöttade nu. Jag bara, kom igen nu, det är tungt, kom igen, let's go. Det är så här ska vara liksom. Jag hoppas han vinner, jag hoppas verkligen att han vinner. Jag ber dig. Du behöver vinna gamet. Det är det du behöver göra. Enda du behöver göra. Han är så nervös. Oh, det var 2 stycken kvar. Kom igen nu mannen. En streamer har kommit 2 en gång. Och du måste komma etta nu, okej? Okay? Eller ja, det är 2 som har vunnit tror jag. Och en har vunnit. 2 förlorat tror jag. Eller? Jag tror det. Jag blir lite nervös själv också nu. Jag blir nervös för hans skull. Jag ska också vara nervös. Man är lonely och chillar. Oh my god, vad högt de lyckts. Skjut ner skiten då. Kan hoppa ner. Det är liksom lätt att späcka och se vad folk gör så här. Inte fel, men ge tips typ. Fattar du? Så det är helt sjukt att folk har blivit bra på Fortnite. Jag suger fortfarande. Jag är fortfarande lika dålig som jag var förut. Jag blir fan inte bättre på Fortnite alltså. Men mannen. Åh, så gick kvar. Åh! Kom igen. Ja, det är lugnt. Det är bra. Zion. That's my name. Musiken var väldigt långsam, men det blev nice. Åh, så tog jag high ground nu. Oh, där är det. Nej. Oh, snygg edit där. Jävligt snyggt. Oh my god, vilken snygg play! Åh, vinner! Let's go! Han vinner gamet! Det är så snygg play alltså! Let's go, han vinner! Let's go! Fan vad snyggt alltså, GGVP! $100! GGVP! Sådär! Nu har jag fått över det, nu har jag donerat. Tyvärr så kom inga notiser, men... Är du nöjd över mig, Sajan? Åh nej, är det seriöst? Gjorde du det på riktigt? Jag håller mina ord. Låt mig kolla här. Jag kommer hans kompisar, vad hände? Shit. Oh my god. Jo, det var så att han sa på innan, vinner nästa match donerar jag $100. Oh my god, tack så mycket, sa jag. Oh shit, riktigt snyggt slut. GGVP, tack så mycket, tack sa jag. Sådär! Ja hörni, när var videon slut, hoppas ni verkligen gillar den här videon och det här konceptet. Jag kommer få en till sån här video. När de får en kill så får de $5 eller $10 per kill. Så likea till den här videon för det och kommentera vad vi kan göra mer också i framtiden. Så checka in videon som kommer där, checka in videon som kommer där och prenumerera på min kanal som kommer här. Så hörs vi i nästa video, ha det bra nu, så hörs vi. Hejdå! God jul på er.